Hej och välkomna till Gustavs kompositionstips. Idag ska vi prata om musikalisk form. Och musikalisk form handlar om hur musiken är uppbyggd. Och en av de enklaste formerna är ABA-formen, eller sonatformen, som består av ett A-tema och ett B-tema. Och ett exempel av detta är då Blinka lilla stjärna, som består av ett A-tema. B-tema och så ett A-tema igen.